Tänk dig att du är tonåring och precis fått reda på att du har cancer. Vad gör det med dig? Och vad gör det med alla runt omkring dig? För att ta reda på det och för att ta reda på hur vi kan göra livet lite enklare för de här ungdomarna har Barncancerfonden gjort en intervjuserie med 3 av dem som vet precis hur det är. Jag heter Farzad Farzan. Det var ju som någon hade slagit en i ansiktet. Jag kände ju att det var någonting fel. Det förstod jag ju. Men att få veta att det var cancer. Jag kände på mig liksom att det var så här, att någonting var på gång. Så då ringde jag upp och Emma svarade. Och hon bara, ja men det var ingenting. Jag bara, jo berätta nu. Och så berättade du att du hade fått cancer. Alltså cancer är ju för många förknippat med att det finns alltid en risk att man inte klarar sig alls. Fanns det sådana tankar redan där? Ja, det gjorde det. Jag tänkte väldigt mycket på, tänk om jag faktiskt dör. Jag spenderade största delen av jullovet på sjukhus. Så opererade de in den här porten då. Så den sitter liksom här. Och sen så går en slang upp här och ner i hjärtat. Så att man liksom ska kunna sprida ut cellgifterna i kroppen så fort som möjligt. Jag orkade inte göra någonting. Men på grund av alla mediciner så surrade det så mycket i huvudet så jag ville göra någonting. Kläder gjorde ont att ha på sig. Man kunde inte bli kramad av folk för att det gjorde liksom ont att bara röra på huden. Det var lite jobbigt att se dig när du var liksom, när du var så trött och sådär. Ja, och tappa håret speciellt. Men jag tyckte ändå du var så himla modig. Ja, för du gick ju inte runt med din peruk utan du gick ju runt med bara mössa. Eller ibland ingenting. Ja, precis. Och jag vet inte om jag skulle liksom kunna göra det själv. Nej, jag hade aldrig vågat göra det. Men jag tyckte det var så modigt av dig. Cellgifterna gjorde så att jag inte kunde styra mina händer. Jag fick nervskador. Så jag kunde inte prata ordentligt. Jag kunde inte skriva eller rita. Och jag försökte simma så mycket som möjligt. Jag var tvungen att sluta sen när jag inte kunde ta mig upp i poolen. När du berättar det här för din omgivning, hur reagerar de? Ja, de blev ju såklart ledsna. Jag fick väldigt många kramar dagen efter. Mina kompisar framförallt har ju... De har inte varit så här, de har inte betett som jag kunde gå sönder. Nej. Vilket har varit väldigt skönt också, för då kan man bara släppa sjukdomen och tänka på något annat. Och sen så kommer du till en dag då det liksom det är bara en behandlingstillfälle kvar. Och... Ja, det var jätteskönt. Jag kom dit, jag fick mina cellgifter. Och jag mådde liksom bra så jag fick åka hem igen. Och sen så blev du bra i fingrarna och kunde börja rita igen. Där var den första bilden jag ritade. Jag var tvungen att rita väldigt löst och det blev inte jätteraka linjer när jag försökte rita då. Så där har det nästan gått helt tillbaka. Den tog ett tag och rita. Jag var tvungen att sudda väldigt mycket, men Ja, jättefint. det var mycket bättre då. Kan du lära mig något? Nu ska jag rita av dig. Och jag ska rita av dig. Det kommer bli fiasko från min sida. Klara, färdiga, kör. Ja, just det, precis. Alltså, jag tror jag börjar om. Nu så blir du lite sammanbiten här på min bild. Alltså, det går inte. Jag vill inte visa det här för dig. Men alla har ju steget att rita. Jag vet. Jag måste börja. Jag har inte börjat på ögonen.
Kan du kolla upp lite? Det är så svårt att försöka få med allt. Åh nej. Ja. Ja. All konst är bra konst. Så att, du kan betrakta dig som färdigbehandlad och frisk nu? Ja. Så nu fungerar jag nästan likadant som jag gjorde från början. Jag kan simma igen, jag kan rita, skriva, jag kan prata ordentligt. Och sen så kommer det ju alltid finnas en chans att jag får ett återfall. Men just nu så känns det väldigt bra. Om du skulle ge ett tips till folk hur de ska reagera om någon de känner får cancer, vad skulle du säga då? Behandla personen som vanligt, fast tänk ändå på att finnas där för den om den känner för att prata. Var alltid den som kan stötta och hjälpa någon upp ifall den ramlar. Sällskap är väldigt, väldigt bra att ha. Så man inte tänker för mycket på sjukdomen och alla problem man har. Gud, jag blir typ tårar. Ja, jag med. Jag tog en panna. Aha, oj tack.